Men vadå, är det starkt där? Jag har testat cola förut. Skojar du? Fan, vad är det för jävla färskning du har aldrig testat? Vadå färskning? Jag undrar om man ska ta så jävla mycket på en gång. Vad det är fråga? Vad fan gör du? Du tar ju min lina också. Skit i det. Fan, så lever du längre. Jävla idiot alltså. Vad fan tror du? Fan, är det med honom då? Snedtänningar. Ja, det är klart han lackar ur när du stressar han sådär. Vad sån här jävla kan man inte jobba med, fan. Ja, jag har fan vuxit upp med honom. Han är lugn, okej? Okay? Vadå lugn och lugn? Fan, du, det här är stora prylar på gång. Jag har snackat om den här dealen som jag snackade om. Fattar du? Du bigga pengar alltså. Man kan fan inte jobba med något jävla psykfall. Fattar du? Det är för riskigt. Han är lugn, sa jag. Okej? Okay?